Hej på er, Fredrik här igen. Innan vi ska ge oss in på installation i vår husbil så tänkte jag att vi går igenom lite grundläggande 12 volts el-lära så vi förstår vad vi håller på med och vad vi gör. Det 12 volts system som vi har här i vår husbil skiljer sig från vårt hems 220-230 volt i den bemärkelsen att vi har mer ampere att ta hänsyn till vid installationen. Om vi börjar med att fråga oss själva, varför ska vi använda en säkring i vår elkrets? Så är det egentligen enbart för att kabeln inte ska kunna börja brinna på grund av för hög belastning. Och med hög belastning så är det ampere jag menar. Vi gör så här, vi tar ett exempel. Jag vill installera en växelriktare och en växelriktare då omvandlar 12 volt till 220 volt. Och ni ser en växelriktare här på bilden. Så här ser den ut. Den här omvandlaren är perfekt att använda då vi vill ha 220 volt med oss fast vi är frikampor och är i naturen. Men bra att veta är att det finns olika växelriktare att köpa. Och jag rekommenderar att ni köper den lite dyrare än med ren sinuskurva då ni kan använda den för känslig apparatur så som en laptop. Ren sinuskurva är då att den håller vad den lovar, det vill säga 220 volt ut och inte varierar mellan 200 och 260 volt. Ja, som det låter, det kan ju vara skadligt för vår apparatur då. Om jag läser på den här växelriktaren och ser att den är på 300 watt, det vill säga den effekten avger maximalt. Har ni talat om ohmslag? Det är en lag, en ekvation som kan användas för att räkna ut förhållandet mellan spänning volt, ström ampere och motstånd ohm. Samma gäller för att räkna ut effektförhållandet, det vill säga watt. Så här räknar man ut om vi vet effekten och volten, men inte vilken ampere vi ska använda eller ha. P för watt. Effekt är lika med U volt gånger I ampere. Så vi i det här fallet vet effekten som är 300 watt på växelriktaren dividerat med 12 volt som då blir 25 ampere. Vad för tjocklek på kabeln ska jag då använda vid den här installationen? Och en grundregel är att räkna med 6 ampere per kvadratmillimeter för ett 12 volt system. Vi vet om att växelriktaren går på max effekt så belastar vi kretsen och kabeln då med 25 ampere. Vi tar och dividerar 25 ampere med grundregeln 6 ampere per kvadratmillimeter som då blir 4,16 kvadratmillimeter tjock kabel. Vi ska alltså använda en kabel på cirka 4 kvadratmillimeter för installationen. Nästa steg är då vilken ampertal på säkringen ska jag installera på plussidan. Men det vet vi redan och det är 25 ampere för det har vi räknat ut. Som är då max belastning för gällande växelriktare på 300 watt. Och överstiger belastningen 25 ampere av någon anledning, kanske att växelriktaren går sönder och orsakar en kortslutning. Och med en kortslutning kommer då belastning, det vill säga ampertalet, att bli skyhög. Och säkringen kommer att utlösa innan kablarna brinner upp. Hänger ni med? En annan regel är att säkringen installeras nära batteriet som möjligt och då på plussidan. Som jag sa tidigare så skiljer sig 12 volt systemet i husbilen med vårt hem som har 220-230 volt. Vi kan ta ett exempel här med. Låt säga att vi vill installera en infravärmare på vår uteplats vid huset. Och den här infravärmaren har en effekt på 1500 watt. Det vet vi. Och att det är 220 volt har vi också vetskap om. Då tar vi och räknar igen. Ni ser på bilden igen här, effektlagen. 1500 watt dividerat med 220 volt är då 6,81 ampere. Och husets troliga 10 ampere säkring kommer klara det här. Nu ser vi skillnader på installationer. Att amperestyrkan är högre i våran husbil där 12 volt används.
och installationen växelriktaren 12 volt i vår husbil med en effekt på bara 300 watt genererar en belastning på hela 25 ampere. Och då jämfört med husets installation utav vindframvärmaren på hela 1500 watt genererar enbart 6,81 ampere. Att vi har en hög belastning i vår husbil bör vi ta hänsyn till vid våra 12-voltsinstallationer. Jag hoppas jag har gett er förståelse med den här grundläggande el-läran. Och med förståelse och kunskap behöver vi inte vara rädda, då vi vet vad vi pysslar med och håller på med vid installationer. Och här är en video som visar min växelriktarinstallation som omvandlar 12 volt till 220 volt i våran husbil. Och som sagt innan, det är gött att vara i naturen och ha 220 volt med sig. Glöm inte att prenumerera på vår kanal då jag kommer med mer matnyttigt. Som jag sa i tidigare video gällande hur man kopplar ihop bobatterier kommer jag inom kort att visa och beskriva för er hur ni installerar solceller som inte är svårt när vi vet vad vi gör. Eller hur? Jag ville med denna video ge er lite el-lära så ni har med er detta till nästa video. Okej? Ha en fin dag och ta hand om er.